Hej och välkommen till en ny video om det mentala spelet, mental träning ihop med mig och Peter, utbildad mental tränare och coach. Nu står vi på första tee, vi ska prata lite nerver, lite sinnesstämning och lite sådär, va? Jajamän. Helt rätt, då drar vi igång med en gång. Okej Peter, vi har kommit ifrån bilen, vi har kommit och värmt upp. Hämt alla delar, vi känner oss liksom fit for fight, vi kommer upp på första tee. Vad behöver jag ta hänsyn till här? Är det en bra fråga? Ja men alltså, vojne skulle jag vilja säga. Första tee, förväntningar, lite skräck blandad förtjusning. Kan vara obehagliga känslorna, men det kan ju också vara den här dagen innan julafton. Äntligen ska jag få slå ut. Alltså alla mixen av de här olika känslorna som vi har kommer upp här. Det kulminerar liksom här nu. Ja, precis. Och då gäller det, har jag gjort min träning? Och du vet, vi har ju pratat om tidigare om det här med muskulär avslappning. Ja. Hur viktigt det är att vi är rätt avspänd när vi kommer upp. Ja. Och är vi rätt avspänd, då kommer våra målbilder att jobba för oss. Yes. Och det är alltså vilka mål vi har satt upp. Vi kommer att ha en avspänning som gör då att vi också minskar på oron, rädslan. Den fadar ut eller minskar när man kommer upp här. Man känner sig mer trygg när man kommer ut. Så har man gjort de här sakerna, då är man bra rustad. Då kommer vi kommer upp hit och då kan det vara så här, går jag ut själv, då kan det vara ganska behagligt. Då har jag ingen som något press eller tryck på mig. Jag kan till och med slå flera bollar. Ja. Men går vi ut på en sällskapsroll kanske jag vill visa upp att jag kan lite grann. Går jag ut i en tävling, ja då kan det ju vara folk som står runt omkring. Och jag har ju med automatiken pressen på mig att nu är det en boll som gäller och den ska levereras. Mm. Men som sagt var, med rätt avspänning, med rätt avspänd effektivitet så ska det här fixa sig. Då, med det vi har gjort tidigare, rutiner. Ja. Att vi kommer in och har med oss våra rutiner här uppe. Vi känner igen oss på något sätt i våra förberedelser. Ja. Hur är det? Vad ska vi kalla det? Många gånger för det är ju såklart nervösa på en eller annan nivå. Jag brukar säga att många golfare, speciellt på sällskapsrunder, är nervösa utan att man kanske känner det. Det är inte samma nervositet som... Jag vet ju själv hur det är att kunna stå och skaka på första tee för man är så nervös i ett tävlingssammanhang. Men man kanske inte får den känslan. Men jag brukar säga att vi får ju ändå en press och en stress i en sällskapsrunda. Eftersom vi vet ändå att vi ska leverera, vi har en boll och allt vad det är. Och som du säger, vi kanske även visa att nu jäklar, nu ska jag... Visa grabbarna här vad det är jag har hållit på med på branschen de senaste veckorna. Ja. Men hur är det så att man kan, vad ska man kalla det? Hur tycker du man kan tackla det här på bästa sätt? Om man nu är, så att man kommer och upplever sig mer nervös än vanligt. Eller man tycker att man har förberett sig väldigt väl men fortfarande är det sådär. Om man inte är bekväm, finns det något sätt att tackla nervositeten på ett smart sätt när vi kommer upp? Ja, det, givetvis är det det. Det som jag först tänker på när du säger så, det är ju... Att ta reda på, att eller vara klar i vad jag har för mål med golfen. Mm. Handlar det om för mig prestation, prestige? Eller är det glädje, friskvård? Eller är det kombinationen glädje, att få ut och spela och prestera och se vart det står någonstans? Mm. Det är ju det viktigaste som du ska börja med så du vet det. Men sen när du kommer upp hit så är det ju att hitta den här känslan för vad det är du ska göra när du kommer ut där. Så att du kan ju även här ha de här, vi har ju varit inne på det här med individuella mål och individuella rutiner när vi kommer hit och ska slå ut. Var det svar på frågan? Nej, det var ett jättebra svar på frågan. Då ska jag bara flika in, för jag brukar nämligen tipsa om en sak för de som har väldigt problem med nervositet. Det är ju att försöka se det ur en synpunkt att tänk inte på vad du inte får göra eller allt, utan tänk på snarare på vilken tur du har som får vara här. Som idag, det är sol, är varmt, vi står på första tee, vi ska ha flera timmar med någonting som vi älskar att göra, annars hade vi inte varit här. Nej. Jag försöker få mina spelare att tackla det på det sättet i alla fall, om det nu är nervositet. Men då är jag ute på ungefär rätt väg, det var väl kanske det jag ville ha en bekräftelse på. Ja, jag ska förtydliga en annan sak som är en viktig del också i mentala träningen, det är medveten andning. Ja. Alltså det är hur du syresätter dina muskler. För kommer du hit och är spänd, då har du syresatt också musklerna för lite. Du är ju hemma där, redan där. Så därför är det så viktigt att vi tränar medveten andning. Och medveten andning handlar helt enkelt om hur vi syresätter oss på ett effektivt sätt. Ja. Men det är en annan historia, det ska vi inte gå in på här när vi är här uppe på tid. Nej, men det är en viktig del i det. Mm.
Sådär då, känner du att det var bra förståelse för vad som gäller och hur vi faktiskt kan tackla den utmaning som första 10 är? Jag tror alla golfare håller med om att det här är något speciellt. Ja. Och är det inte det så tycker jag att man har missat någonting. Ja, men visst. Och vi ska väl säga det också, vi lägger in frågor på det här också så man får lite grann att fundera på. Förstå hur vi ska utveckla det för oss själva helt enkelt. Ja, jajamän. Perfekt Peter! Och jag hoppas att ni känner att ni har fått en lite bättre förståelse för hur vi kan tackla en situation som den här som är ständigt återkommande. Så länge får vi tacka så mycket för att du tittade. Lycka till med träningen och kör hårt!